Hampus Nygren efter en ganska tjock förlust hemma mot Ystad. Om vi börjar med matchen i sig lite kort. Ni fick en jäkligt bra start. Kom in med mycket energi. Var gamla goda Malmö igen. Verkligen, det kändes som vi fick en bra träff bakåt. De var lite tagna på sängen, hoppas jag, av aggressiviteten och att vi sprang med dem, vilket vi hade snackat om innan. Och sen jobbar de sig in i matchen och de är ett bra lag, så att vi förväntar oss att det ska vara en jämn match. Vi tar väl kanske några onödiga tvåar så de får lite lätta mål. Men i stora hela så säger vi i halvlek att det är väl ett helt okej resultat. Jag ligger under med två i röven då i paus. Ja. Och så kommer du ut i andra halvlek och ser lite grann som att se pojkar mot män. Ja, och det är så det känns. Och det är den värsta känslan man kan uppleva, tror jag, som idrottsutövare. Att stå där och titta på klockan och det är 8 minuter kvar och det finns inte en ljusglimt i sikte. Och sen veta om att man ska bearbeta det här och inte sova i natt och stå och bli skälld på och skälla på andra. Och det är liksom tvärt emot det här, får man utöva sporten. Mm. Det syntes också under slutminuterna, inte minst på dig då, som är pådrivare i det här laget, att det var väldigt mycket frustration. Mm. Att det finns någonting i laget som inte klickar. Det var ungefär som en bil som har diesel i sig på något sätt. Mm. Men är det så mycket att du inte kan sova nu i natt alltså? Det kommer nog behövas att jag ser matchen så jag kan bearbeta alla situationer. Ja, och det kommer jag väl göra efter alla andra somnat hemma i sig, för det är väl inget roligt för de andra. Och därefter ska det vara lite ångestkudde. Vissa är ju sådana, de går vidare i livet oavsett vad som händer. Och så är det en ny dag och så dricker de juice och så visslar de är glada. Ja. Det är väl det värsta som finns, den typen. Ja, det bär emot. Nej, jag tänker att imorgon sticka till gymmet och hoppas att fler gör det också och försöka bli en bättre handbollsspelare, att det blir vägen framåt. Jag tror att enda sättet är att träna sig ur det här, att försöka bli en bättre handbollsspelare, starkare, snabbare, skjuta hårdare om det är så, eller klipskare. Men det går inte att teoretisera bort det här, utan vi måste göra. För ni har ju hamnat i en situation nu när man ska förhålla sig till vad man är. Och det kanske är svårt när man är ett lag som har haft finalambitioner i många år att nu ska vi kämpa för livet här. Ja, och det jag tror alla får bara acceptera nu, att nu är vi underdogs i de flesta matcher. Det finns ingen match som, det säger man ju alla år, att det går inte att jogga hem några matcher. Men det är klart att de bästa lagen kan jogga hem vissa matcher med fast hand. Men vi kommer inte ha en enda sån match, då vi kommer kriga för varje poäng. Och så har vi ju tur just nu att serien ser ut som den gör, att alla slår alla. Så att i teorin så är det inte så långt upp poängmässigt, men så som det ser ut idag så är det ju världens längsta hopp att ta sig upp på säkrare mark. Men vi siktar ditåt och får kriga nu för varje poäng här. Men du vet vad varje lag som är i den här positionen behöver? Nej. Är det någon som dig? Ja, jag hoppas ju det. Alltså, det är det jag vill bidra med, att driva på. Men samtidigt så jag försöker driva på, men alla måste också hitta sig själva, sitt eget driv. Och så försöker jag hitta det hos dem också då, och klicka igång det, men alla måste också hitta sin inre spark. Vad är det som gör det här roligt? Varför vill jag komma hit varje dag och göra det här? För annars finns det jättemånga andra jobb att göra, och det hoppas jag att alla nu rannsakar sig själva och försöker hitta den där lilla grejen, för det kommer behövas.